Tjena, tjena YouTube. Detta är Loaf Ghost och jag tänkte dra igång en liten programmeringsserie på svenska. Tycker det saknas där ute. Jag tänkte börja med HTML. Kommer göra en egen serie på HTML5 sen, för det är lite skillnader på den och de gamla HTML-versionerna. Kommer eventuellt ta med lite XHTML i denna serien, men i vilket fall som helst så kommer man få de grunder man behöver i HTML för att kunna börja göra sina hemsidor. HTML kan man skriva i programmet Anteckningar som redan finns i Windows, men detta har lite begränsningar och det finns bättre alternativ som är gratis. Det jag kommer använda i denna serien är Notepad++ som är helt gratis och finns på den adressen, eller så bara går man in på Google och skriver Notepad++ och så laddar man hem det. Fördelarna med det programmet kommer jag nog dra lite kort innan i nästa klipp, innan vi börjar köra våra första, dra igång vår programmering så att säga. Så först och främst tycker jag att alla laddar hem Notepad++ om ni inte redan har något annat bättre alternativ som ni gillar att köra i, så kan ni använda det. Men för de som är helt nybörjare och inte har programmerat förut så rekommenderar jag Notepad++. Jag tror att vi stannar där för detta klippet och så kör vi igång på allvar i nästa klipp. Så länge så kan ni ju ladda hem detta och kolla igenom programmet lite. Så ni känner er lite hemma i det och så kommer jag då dra lite fördelar och annat smått och gott i nästa klipp. Ja, jag tackar för mig för denna gången och glöm inte att prenumerera om ni gillar det jag gör. Så ses vi i nästa klipp. Tjapp!